här ska man försöka få upp eller få ut locket till absolut överens och kunna stänga. Oj! Nu är det nära. Oj, han lyckas. Vilken lycka. Samuel dokumenterar. Och Klara, blir någon kommentar? Nej, det var bra gjort. Syntes nu inte hur svårt det var. Liksom, jag hade dragit upp den halvväg som fick masten och så tar den sista biten. Så. Men alltså, du ska inte visa dig lite hur det såg ut när du gjorde det? Nej, det faktiskt var batteriet inne. Batteriet inne. Ja, här. Ingen som har lite pulvermos. Blanda lite. Oh, Mats, reklam är. Imorgon, du ser lite lökig ut. Du röjer runt kameran i köket.